Vet du om att tid, det är hur jorden snurrar? Alltså, jorden snurrar ett varv runt sig själv. Man säger runt sin egen axel på ett dygn. Kommer du ihåg att ett dygn är 24 timmar? Så på 24 timmar snurrar jorden runt sig själv. Och då säger man alltså runt sin egen axel. Vet du hur lång tid det tar för jorden att snurra ett varv runt solen? Det gör ju jorden, den snurrar runt solen. Det tar ett år. Ett år tar det för jorden att snurra ett varv runt solen. Och sen så kan man ta en månad. Och en månad tar det för månen att gå ett varv runt jorden. Det är en månad. Just det där med vecka. Det finns liksom ingenting i jordens rörelser som har bestämt en vecka egentligen. Och man har faktiskt försökt att göra veckor som är längre och kortare än 7 dagar innan. Man prövade ett tag att ha 10 dagars veckor. Man har prövat att ha 5 dagars veckor. Det har varit lite olika genom tiderna, men det har alltid slutat med att vi har haft 7 dagars vecka. Att det från början blev 7 dagar beror på att på babyloniernas tid, långt tillbaka i tiden, så tyckte man sig se 7 himlakroppar på himlen. Och då trodde man att det var gudar som bodde på dem. Och de hade sina namn som påminner om veckodagarna. För då trodde man att de här gudarna bestämde över varsin dag. Så därför kommer det sig att vi har 7 veckodagar. Ett dygn är ju 24 timmar. Ett dygn är ju 24 timmar. Kommer du ihåg hur många minuter det är på en timme? 60 minuter på en timme. Och så är det 60 sekunder på en minut. Nu ska jag berätta något annat coolt för dig. Ett ljusår. Visst tänker man att det är tid, hur lång tid det är. Men det är det faktiskt inte. Ljusår är faktiskt en längd. Ljusår, det är så långt som ljuset kan färdas på ett år. Alltså så långt som det tar för ljuset att åka under ett år. Och man måste ha en sån längd. Därför att i rymden är det så jättelånga och stora avstånd. Så man var tvungen att införa en enhet för längd som man kan använda i rymden. Det är rätt coolt. Alltså, hur långt ljuset färdas under ett år. Men om vi går tillbaks till tid då, kan du komma på någon annan tidsangivelse som jag har missat i filmen? Jag har pratat om dygn och vecka och timmar och sekunder. År har vi pratat om också. Kan du komma på något